Bra, och så mot det kunna rida för att komma lite mer. Där ja, rätt. Duktig. Kan parkera fiskans spåret och sen vänder du snett igenom där uppe. Åh ja. Vänster skänkel, vänster skänkel. Rätt, mera vänster skänkel. Åh, precis. Och sen lite förhåll. Kommer du på volten framför mig igen? Ja, jag kommer. Duktig. Där är bra. In med vänster armbåge. Bra. Ja, ah, jättefin. Bra. Ur det här nu, bara sitt ner och galopp. Sätt, sätt, sätt. Bara inte ändra någonting, Erik. Trava igen. In med skänkel.